Hej på er! Välkomna till den del av familjerätten som handlar om juridiken kring samboförhållandet. Vi kommer utgå från sambolag, en lag från 2003, så det är ju en hyfsat modern lag. Jag kommer exemplifiera med lagtexten i min presentation och kanske vid något tillfälle också flippa ut så att vi får se lite hur den ser ut. Jag ska säga att den är förhållandevis lätt att läsa. Och det har nog att göra med att den är skriven så sent som 2003. Och då använder vi ett språk som vi idag känner igen. Vi kommer börja med en introduktion till hur ett samboförhållande inleds. Vad som avses med ett samboförhållande. Vi kommer titta på hur samboförhållande upphör. Och i en separat del så kommer vi beröra det här med sambornas egendom och bodelning. Så att det finns stora likheter med upplägget här på upplägget kring äktenskapet som jag har spelat in filmer om också. Ja, ett samboförhållande, vad är det och hur inleds det? Nu blir det väldigt mycket på en gång. Vi tar det så. Ett samboförhållande inleds när två personer som lever i en parrelation flyttar samman. Här finns det ett par saker vi måste tänka på. Ja, det är två personer. Ett samboförhållande är två personer. Man ska leva i en parrelation och flytta samman. Då ingår man det så kallade samboförhållandet. Så har man ett parförhållande men bor isär och sen flyttar ihop. Ja, då uppstår ett samboförhållande helt formlöst. Det vill säga det finns inga formkrav som det fanns vid äktenskapet på att man måste... det här med vigsel och så. Det finns inte alls någonting sånt. Det finns inga hindersprövningar man måste göra, utan här handlar det om att man lever i en parrelation och flyttar ihop. Där framgår första paragrafen, första stycket, sambolag, som vi då ser av SFS-numret här, är från 2003, som jag sa innan. Vi stannar upp lite kring det här med parrelation, och som sagt var jag ber om ursäkt för att all text kom på en gång här, men det, vi får leva med det. Vad avses med en parrelation? Det har jag brottats en hel del med faktiskt. Tidigare med att kunna förklara för mina elever vad det innebär. Nu har jag faktiskt fått en ganska bra definition. Och den definitionen fick jag genom att läsa lagens förarbeten. Det vill säga framförallt propositionen som har lett fram till den här lagen. Ni vet ju det att när regeringen föreslår en lagändring till riksdagen så gör man det genom en proposition. Och i den propositionen så kan man ofta läsa om syfte med en viss lag. Man kan läsa om hur den ska tolkas och hur den är tänkt att användas. Så även vad gäller sambolag såklart. Och där beskriver man det här med parrelation som en relation som innehåller sexuella förbindelser. Så det betyder helt enkelt att det måste finnas... Och jag kan tycka att det faktiskt är en ganska märklig definition. För om man då är kära i varandra men inte har sex med varandra. Ska man inte kunna vara sambo i laget? Alltså, man kan ju bo ihop. Men det här handlar om sambo. Det blir man då, sambo är ett juridiskt begrepp som man är om man omfattas av reglerna i sambolag. Och där ställer man då lite krav på att man har en sexuell relation. Jag har ingen aning, ska jag säga, om hur man liksom definierar detta i mer detalj. Det kan ju knappast vara så att man måste ha sex ganska ofta, höll jag på att säga. Det kan ju inte handla om någonting sånt. Jag tror att, för det hade ju varit en helt märklig grej. Men klart att man skulle kunna vara kära och leva i en parrelation utan att ha sex med varandra. Men jag tror att det här är ett uttryck för precis det jag skriver i nästa del här sen. Att exkludera sådana som också kan liksom antas vara i någon form av relation med varandra. Det vill säga till exempel syskon. Ja, men syskon får ju inte ha sex med varandra. Så då har man kanske har man valt då att i förarbetet definiera det som en sexuell förbindelse för att utesluta vissa grupper. Till exempel syskon kan ju då inte vara sambo i lagens mening. Två personer som är, eller där den ena eller där båda är under 15 år kan inte heller vara sambo i lagens mening. Och det handlar ju om att det är inte lagligt att ha sex innan man är 15 år.
Och då kan man ju inte leva i en parrelation om parrelationen definieras som att den innehåller sexuella förbindelser. Sen kan ju inte jag tänka mig liksom att det någon gång, jag vet inte, det kanske har prövats av domstol någon gång, men jag kan inte tänka mig att det liksom ställs några större krav på den här sexuella förbindelsen egentligen. Utan min tolkning är att det är ett uttryck för att man vill exkludera, man vill plocka bort vissa grupper som inte ska kunna omfattas utav sambolagen. Och då väljer man att skriva så. Kanske. Det kan ju ni fundera på vad ni tror själva. Det betyder ju, här kan vi se att äktenskapet, det fanns ett äktenskapshinder som var att man är omyndig. Det vill säga att man kan inte ingå äktenskap innan man är myndig. Men samboförhållandet kan man ju då utifrån den här definitionen ingå från det att man är 15 år. Sen ska man faktiskt problematisera det här lite grann mer, för att när man är 15 år får man inte äga egendom. Ja, sakta i backarna Daniel, ibland blir det ju fel när man spelar in. Här sa jag att man inte får äga egendom när man är 15 år. Det är klart att man får äga egendom när man är 15 år. Man får äga egendom från det att man föds. Så det där var ju heltokigt Daniel. Skärp dig! Vad jag menar såklart, och det pratar jag om snart här igen också, man får inte ingå avtal när man är 15 år. Och det ställer till problem vad gäller det här med att vara sambo innan man, och ha gemensamt hushåll innan man är äldre då. Ja, så kan det bli, och jag orkade inte spela in allting på nytt, så därför fick det bli att jag hoppar in här med en liten infogning bara. Så fortsätter snart filmen, precis som om ingenting har hänt. Det står också här att, det har jag inte med, men man ska dela hushåll. Det var ju dumt att jag inte tog med det. Vi tar och plockar fram lagen här. Här har vi då första paragrafen. Med sambo avses två personer som stadigvarande bor tillsammans i ett parförhållande och har gemensamt hushåll. Alltså stadigvarande bor ihop. Det ska inte bara vara tillfälligt. Och man ska ha gemensamt hushåll. Och gemensamt hushåll, det handlar ju om att man kan liksom, ja men, man köper saker ihop, man köper maten ihop och så vidare, lite sånt. Det där kan man egentligen inte göra innan man är 16 år. Från det att man är 16 år så får man ju sån egendom som man förvärvar, och man får ingå avtal till exempel för pengar som man själv har tjänat in från det att man är 16 år. Men man är ju ganska begränsad fram tills man är 18. Man är beroende av sina vårdnadshavare som kan godkänna olika typer av. Man får ju inte ingå ett hyresavtal till exempel innan man är 18. Så att det kan ju finnas vissa problem med att bli sambo innan man är 18. Men rent lagligt sett utifrån definitionen parrelation såsom sexuella förbindelser så borde den gränsen vara 15 år. Även om vi kan säga att det finns praktiska problem med att ingå ett samboförhållande när man är 15 år. Det är nog mer troligt att det är från det att man är 16 år som det är mer praktiskt genomförbart att bli sambo. Och då finns också vissa svårigheter fram tills man är 18, som sagt. Det här med när man får ingå avtal och så, det pratar man om i en separat del av den här kursen. Så att ja, egentligen borde jag haft med lite mer här uppe, men vi tittade ju på första paragrafen där nu, att det handlar helt enkelt om att man ska stadigvarande bo ihop, dela hushåll och leva i en parrelation. Sambolagen gäller inte om en part är gift. Så det här framgår av tredje stycket av första paragrafen. Det vill säga att om den ena personen gifter sig med någon annan, då avslutas per automatik samboförhållandet. Och är den ena gift så kan man inte i lagens mening bli sambo förrän äktenskapet är upplöst. Hur upphör då ett samboförhållande? Ja, formlöst ska vi säga. Det är inte riktigt på samma sätt att man måste ansöka om en äktenskapsskillnad som när man ansöker om äktenskapsskillnad vid äktenskapet. Utan här handlar det om att man formlöst flyttar isär. Då upphör samboförhållandet. Eller om parterna ingår äktenskap med varandra, då upphör också samboförhållandet och övergår till ett äktenskap. Eller om den ena gifter sig med någon annan, då upphör det också formlöst. Eller det tredje här,
att någon av samborna avlider. Har vi här. Och det här har vi i andra paragrafen, första stycket, första punkten. Där var det där med att man ingår i äktenskap. Att man flyttar isär har vi andra punkten. Och att den ena avlider har vi tredje punkten. Vi tar en liten kik på det. Den är väldigt logiskt rubriksatt den här, precis som äktenskapsbalk. När ett samboförhållande upphör. Däremot så har den här inget kapitelindelning, så ni behöver inte tänka på att hänvisa till ett visst kapitel, utan det räcker med att hänvisa till lag, till paragraf. Ett samboförhållande upphör, och så har vi första stycket, första punkten. Om samborna eller någon av dem ingår äktenskap, om samborna flyttar isär eller om någon av samborna avlider. Då har vi första stycket, första, andra, tredje punkten. Det var det om hur man ingår och hur ett samboförhållande avslutas. Jag ska säga någonting också om att i vardagen och för många av oss tror jag så uppfattas samboförhållandet som en modern variant av äktenskapet. Det vill säga att man tänker inte så mycket på att man behöver gifta sig. Och det kan finnas lite problem med det tankesättet. Jag säger inte att man måste springa och gifta sig, men det finns väsentliga skillnader inom vissa områden. Vi har sett att det finns skillnader i formkraven, och det kan indikera att eftersom det är lite krångligare att ingå ett äktenskap så är det också mer som regleras i äktenskapet än vad som regleras i samboförhållandet. Jag ska bara ta några exempel här. Det finns egentligen fler exempel. Man skulle kunna ta någonting om sambornas försörjningsskyldighet gentemot varandra och sådär. Men jag har faktiskt valt två andra. Det ena är vid bodelning, att det är betydligt, och det ska vi se snart i nästa del i den här lektionsserien, så pratar jag om bodelning i samboförhållande. Det är mycket mindre del av egendomen som omfattas av det som heter samboegendom och då ska vara med i bodelningen än vad som omfattas av det som heter giftorättsgods och ska vara med i bodelningen vid ett äktenskap. Så att ja, bodelningen innehåller relevanta skillnader så som också då egendomsförhållandena, det vill säga vad som ska ingå i den här bodelningen. Framförallt det som skiljer där. Det finns också en kanske än mer betydande skillnad. Det är att sambor ärver inte varandra. Efterlevande make har arvsrätt. Det vill säga att man gift och den ena dör så ärver den efterlevande make enligt 3 kapitlet första paragrafen äktenskapsbalk. Som vi har tittat på, eller som vi ska titta på i en annan del av den här kursen, nämligen successionsrätten. 3 kapitel 1 paragrafen ärvda balk ska jag säga. Om jag sa äktenskapsbalk så var det fel. Ärvda balk. Och den har vi inte jobbat med riktigt i den här lektionsserien, utan det är en separat lektionsserie. Så att det finns betydande skillnader vad gäller arvsrätten här. Att efterlevande sambo är ju inte skyddad på samma sätt som efterlevande make. Om man till exempel, nu går jag händelserna i förväg, jag ska bara förklara lite vad problemet kan bli här. Om man är lever ihop som sambo och så har man till exempel äger man en fastighet ihop som man bor i. Det vi till vardags kallar ett hus. Och så har man barn. Man kan säga att de har 2 barn, det här samboförhållandet. Samboparet. Den ena sambon avlider och äger halva huset. Den andra, den efterlevande sambon, äger halva huset. Vad som händer då är att efterlevande sambo inte får den andra halvan av huset som arv, utan den andra halvan av huset går till barnen som arv. Och det kan ställa till ganska stora problem. För att barnen kan ju, om de är vuxna, själva bestämma att huset till exempel då ska, att de vill ha pengarna från sin del av huset. Det kan också vara så att om barnen är små och det då rör sig om väldigt mycket pengar, ett stort värde det här huset, så kan det komma in någon extern person att ta hand om deras del av huset och kanske också tvinga fram en försäljning av huset, vilket ju vore jättetråkigt. Det kan finnas problem med det här med att inte vara gift i vissa situationer. Jag säger inte att man måste gifta sig, men man ska försöka tänka, om man ska vara sambo, äga egendom av betydande värde och ha barn ihop, så får man i alla fall göra vad man kan med att skriva testamenten och så vidare. Så att man tänker på det. Det var det om ingående av ett samboförhållande, avslutande av ett samboförhållande och lite jämförelse med äktenskapet.
nästa del tar vi oss an bodelning.